Hej allihopa, ja, nu är jag på Wheels här i Umeå. Det är alltså en massa med coola bilar, så nu ska ni hänga med på det.
Som ni ser så är det massor med bilar, massor. Jag går på det här varje år.
för jag älskar det här. Jag hoppas jag gillar den här videon, så ses vi när vi hörs. Jag ska göra.